Herr talman! Sverige har nu fått en ny regering och det är bra att den har kommit på plats. Och jag vill gratulera statsministern och alla andra i deras nya roller. Vi lever i en orolig tid och säkerhetsläget är mycket allvarligt. Rysslands brutala anfallskrig mot Ukraina får konsekvenser för oss alla. Det ukrainska folket betalar just nu ett oerhört högt pris i blod och mänskligt lidande. Därför måste stödet till Ukraina och det ukrainska folket att fortsätta ekonomiskt, militärt och civilt med hela det svenska folkets starka och solidariska mandat. Just nu så hotas hela den europeiska säkerhetsordningen av Rysslands agerande. Och Socialdemokraterna kommer att fortsätta bidra till det viktiga arbetet att föra den NATO-ansökan som jag tidigare i år lämnade in, hela vägen in i mål. Jag ser fram emot att fortsätta det goda samarbetet med Ulf Kristersson i den processen. Mitt besked till svenska folket är tydligt. Vi socialdemokrater kommer i alla lägen agera för Sverige och svenska folkets bästa. Så också när vi nu kliver in i opposition. Och herr talman, inrikespolitiskt kommer vi socialdemokrater fortsätta arbeta med full kraft för att Sverige ska bli mer som Sverige. Det land som vi alla älskar. Och här finns stora orosmoln som vi behöver hantera. För det första så känner ju många människor nu stor oro över hur hushållsekonomin ska gå ihop. Priser på mat, bensin och el slår rakt in i svenska hushålls plånböcker. Samtidigt som risken är stor att vi står för en allvarlig konjunkturnedgång. Det här måste mötas med en ansvarsfull ekonomisk politik. Annars riskerar människor att bli av med jobbet. Samtidigt som höga räntor på bolånen sopar bort de sista marginalerna. Här vilar ett tungt ansvar på regeringen. Det finns inget utrymme för misstag. Det visar ju den marknadsoro som följdes över Storbritanniens ödesdigra skattesänkarpolitik. För andra så måste behoven i vård, skola och omsorg mötas. De här verksamheterna står just nu inför en kostnadskris som riskerar att slå hårt mot barnen i skolan, brukarna i äldreomsorgen och patienterna i sjukvården. Välfärden måste prioriteras i den kommande budgeten. Medarbetarna ska inte behöva betala priset för den stundande kostnadskrisen. Det är det sista som de hårt arbetande undersköterskorna, lärarna och omsorgspersonalen behöver. Försämrade villkor, ökad stress. Och det riskerar att slå undan benen på den välfärd som gör Sverige till ett unikt land. Där behov och inte plånbok bestämmer över vård, skola och omsorg. Nu är det upp till bevis för Sverigedemokraterna och deras regering. Vi måste ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. För det tredje så måste klimatomställningen fortsätta. Klimathotet är vår tids ödesfråga. Det är en rent existentiell fråga för vår planet och för människans framtid. Vi ser redan konsekvenserna med värmeböljor, översvämningar, extrema väderhändelser. Saker som tvingar människor på flykt och bidrar till stora flyktingströmmar. Sannolikheten för en förvärrad situation är stor. Och i Sverige, då har vi tagit oss an den här omställningen som en möjlighet. Under de senaste 8 åren så har vi investerat kraftfullt för att ta tillvara potentialen i ny teknik samtidigt som vi minskar utsläppen. Det har gett resultat. De gröna industrierna växer så det knakar. Nya jobb växer fram i tusental, inte minst i de norra delarna av Sverige. Den här utvecklingen behöver fortsätta. Både för att vi ska kunna se framtida generationer i ögonen och säga att vi gjorde vårt. Men också för att säkra jobb och tillväxt här och nu. Det är också nyckeln för att bryta de alldeles för stora klyftorna mellan stad och land. För det fjärde,
så behöver vi vända på varje sten för att stoppa våldet och bryta segregationen. En segregation som skapar splittring mellan människor och driver fram det gängvåld och den kriminalitet som plågar vårt land. Och de kriminella gängen, de ska mötas med hårdare tag, fler poliser, skärpta straff. Men för varje gängkriminell som spärras in står nya generationer redo att ta deras plats. Utan att bryta nyrekryteringen kommer vi aldrig lyckas knäcka gängen. Här måste hela samhället mobiliseras, alla goda krafter tas tillvara. Herr talman, Sverige är som bäst när Sverige håller ihop. Från norr till söder, från förort till bruksort till innerstad. Och Sverige behöver nu en politik och politiker som vill och förmår ena vårt land. Det handlar i grund och botten om att stå upp för Sverige. Att stå upp för de värderingar som gör vårt sätt att leva tillsammans unikt. Jämlikhet så att alla får chansen. Jämställdhet så att män och kvinnor behandlas lika. Plikt och rätt eftersom alla behövs. Sverige behöver helt enkelt en politik som gör att Sverige blir lite mer som Sverige. Och vi socialdemokrater kommer aldrig sluta kämpa för vårt land och för svenska värderingar. Om respekt, sammanhållning och tillit. Vi gör det i sakpolitiken, vi kommer göra det i folkrörelsen och vi kommer göra det i vardagen varje dag när vi på fikapausen på nätet står upp mot det hat och hot och den splittring som riskerar förgöra allt det som Sverige så stolt har varit.